Hej och välkommen till en ny video på min kanal. I den här videon så kommer jag prata om sista minuten julklappstips för fotografer och fotointresserade och ha rimstuga. Det kan ju vara så att det är lite sent ute ifall man vill slå till på något. Men det kan ju också vara något som man kan skriva upp på önskelistan till nästa år eller kanske vill slå till och klicka hem på mellandagsrean. De sakerna som jag pratar om i den här videon, de har jag annonslänkar här till nedanför. Och en annonslänk är ju alltså så att om du väljer att köpa någonting hos de här företagen som jag har länkat så får jag en viss provision på det köpet och du får fortfarande samma pris. Men så om du vill stötta mig så är det ju ett sätt att göra det. Så därför är det här som en reklammarkering för det, för jag får ju som sagt en viss provision per köp. I den här videon så brukar vi göra vårt årliga event, det vill säga hugga julgran på min familjs mark. Och det är ju utomhus, så det passar ju bra, för det kan man ju faktiskt göra fortfarande i år. Så vi börjar med en liten vloggdel från när vi högg den här granen. Och sen kommer vi tillbaka hit och kör i rimstugan. En sak som jag tycker verkligen är så här häftig och mysig här är ju så här gamla gärdsgårdar och sådana grejer som verkligen påminner om att min farmor och liksom hennes fosterföräldrar och de som verkligen har bott här i stugan i Blommaskog har levt och funnits här. Även om det liksom är mitt ute i skogen i ingenstans, så ja, jag tycker det är mysigt med de detaljerna. Alltså, vad är det för lampa som lyser? Man har knappt sett solen på typ en månad, så det känns så mysigt nu när vi är ute i skogen att vi fick en så härlig solig dag. Problemet med naturen är ju sagt att många saker växer så himla märkligt. Den här granen hade ju typ ingen topp. Är det lagom här typ eller? Ja. Den här är ju lika läskig varje år. Men den har inte ramlat på alla år. Gick bra. Kolla korv, det är nybörjare. Precis. Det är så här proffsen gör. Nu är det dags för korv. Alla säger att vi är jättelika, men jag har inte lika bra mustasch som du. Det kommer med åren. Om jag anstränger mig. Nu står granen grön och grann i stugan och vi ska passa på att rimma lite. Jag la ut på min Instagram en undersökning om ni tycker att man ska avslöja vad som är i paketen eller inte. Jag heter ju fotograf Marie Ekblad på Instagram om inte ni redan följer mig där. För jag har inte jättestor vana av julrim. Det är inget som vi har kört med i vår familj mer än kanske något enstaka paket på skämt. Men det var hela 88% som tyckte att man inte skulle avslöja. Men jag har förberett lite olika julrim här. Och om ni sen ska ge bort någon av de här kan ni ju passa på att låna mina rim. Eller om ni kanske vill klicka hem en lite sen julklapp till er själva i företaget på mellandagsrean så funkar det ju också. Så det första rimmet lyder så här. Nu tändas alla juleljusen. Denna säger det mer än 1000. En klapp att älska och spara och familjens minnen bevara. Nästa rim då. Du som bär kameran med dig varje dag, det kan vara dags att uppgradera dig ett slag. Få plats med minneskort, hus och lins. Denna är den snyggaste modellen som finns. Om utrymmet på datorn ska magra så kan du behöva andra ställen att lagra. Skippa överföringar sega som gelé. Denna lilla är SSD. Högt upp eller på havets bott. Denna lilla presterar på topp. Fånga varje ögonblick även i det mest fartfyllda skick. En actionfylld jul önskas dig. Puss och kram från mig. Penna är vassare än svärd, speciellt om du rör dig i Adabs värld. Klona, liquify och lagermask. Du blir supersnabb med innehållet i denna ask. En kraftfull manik att ha i din ficka, som du kan fota, ringa och meddelanden skicka. Grym kamera säger nisseliten, nu tillhör du smartphone-eliten. Moderjord från himlen skådad är betydligt mycket skönare. En väldigt god jul önskas med denna
drönare. Och sen till sist, om man kanske ska ge bort något väldigt fint som man, till någon som man tycker väldigt mycket om. God jul älskling, du är det bästa i mitt liv. Här får du ett objektiv. Så där har vi alltså julen för en inramad tavla, en ny kameraväska till någon, ett objektiv, en drönare, en SSD-hårddisk som är supersnabb, en ritplatta, en actionkamera. Så jag hoppas att det här gav er lite julig stämning. Det här är ju sista videon från mig innan jul och det känns ju helt galet att vi redan är där. Så ha det jättefint och en god jul önskar jag er alla som tittar på det här. Så hörs vi snart igen i nästa video. Ha det fint så länge och god jul!